Truppen uttagen, hur svårt har det varit? Har du tidigt skede varit på att klara vilka som ska komma med, eller har det varit klurigt? Både och. Det är alltid kanske de här 16-17 har vi känns ganska klara, och sen är det alltid en diskussion på de här sista, och där lägger vi väldigt mycket tid på att verkligen känna att det är rätt, och då diskuterar man allt ifrån tänkbara scenarier i matchen, hur står det, vad behöver vi göra för byten och så vidare, och naturligtvis också kopplas till hur spelarna har sett ut de här sista veckorna i form och så vidare. Så att det är aldrig lätt, men man har gjort det så många gånger så att vissa saker tar väldigt mer tid att diskutera, men till slut är man framme här. Om du skulle jämföra ditt tänk nu då inför ett VM-kval jämfört med under Algarve Cup till exempel? Det är en enorm skillnad. Algarve Cup är en helt annan belastning. Det är 4 matcher på 8 dagar, och där behöver vi 90 minuter spelare. Vi behöver se till att alla spelar här. Ja, är det 11 som kan starta? Vi får göra 3 byten, så att det blir lite annat. Och du kan behöva kanske en matchavgörare som kanske inte är 90 minuter spelare men kan koppa in 20-30 och avgöra. Så att det är lite annorlunda så. Så mer kanske erfarenheten från hur vi jobbade Kroatien borta i höstas. För då hade vi också liksom en match. Har du 2 matcher så kan det vara också så att du behöver olika kvaliteter i olika typer av matcher. Och det påverkar också hur du tar ut en trupp. Men nu har vi egentligen bara att ta hänsyn till just den här matchen. Så att det är lite speciellt. Nilla Fischer tillbaka. Vad betyder det? Jättebra. Hon var med mot Kroatien och Ungern och hjälpt oss där till, tycker jag, både kvalitet och säkra segrar. Sen är hon ju en erfaren spelare som har varit med och spelat mycket i den här typen av matcher. Så att är i bra form. Hon har inte varit sjuk, skadad och så vidare, utan har spelat i Wolfsburg både Champions League och i ligan där. Så att låter väldigt sugen när man pratar på honom att komma tillbaka, så att det kommer hon också säkert visa. Det har varit en speciell period för er med mycket inställda matcher och problem av den sorten. Hur har du känt kring det? Ja, det är, man kan säga, Danmarks matchen kändes ju nästan som en förlust, för att vi vinner den, men där handlar det mycket om känslor, tycker jag. Att vi hade möjligheten att få spela inför över 10 000 kanske på Gamla Ullevi. Jag kände mer kanske med publiken. Alltså, det var så mycket resor som var gjorda dit. Många som ville se oss där. Och festen som hade blivit som bara uteblev. Så att, det var en sak. Sen i Algarve här nu så fanns det ju ska man säga, förklaringar till att matchen ställdes in, men det var inte heller så att det kändes någon seger rent känslomässigt. Så att det var, ja, har man haft tråkiga segrar så har det nog varit de tråkigaste segrarna någonsin, så att det kändes mer som förluster, men det var poäng i VM-kvalet och det var turneringsseger i Algarve, så att men det är ingenting som känns glädjande i kroppen, kan jag påstå. Och tankarna nu inför Ungern, vad vill du se, vad blir viktigast? Jag vill se att vi kan fortsätta här nu. Jag tycker vi har haft en bra struktur i vårt sätt att spela. Vi klarar av, tycker jag, att lite modernare tänk bland spelarna. Att man klarar av att använda lite olika strategier och inte bara vara här och inte vara så förutsägbar. Och det tycker jag vi visade under Algarve när vi var flexibla i vårt sätt att agera, men ändå kunna behålla tydlighet i våra roller, och det vill vi se här även mot Ungern borta.